Andra grads ekvationer ska det handla om nu. Vi ska gå ifrån, till exempel kan det se ut så här. 2x plus 1 lika med 7. Sådana ekvationer. Det är första grads ekvationer, det vi håller på med mest. Andra grads ekvationer, då har vi alltså någon x upphöjt till 2 term. Och den allmänna formen för andra grads ekvationer är ax2 plus bx plus c lika med 0. Där a, b och c, det är alltså tal som skulle kunna stå där. Det gör inte alltid det, men ibland. Till exempel så skulle den kunna se ut så här. X upphöjt till 2 plus 6x minus 4 är lika med 0. Då skulle en andra grads ekvation kunna se ut. Vi ska kolla på två fall här nu. Första alternativet som man löser med kvadratrotsmetoden. Det är när b är lika med 0. B är lika med 0, det betyder att den här termen, den finns inte. Det finns ingen x-term, det finns bara en x2-term och det finns en siffra som är själv utan x. Till exempel skulle det kunna se ut så här. X upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0. Så hur löser vi det då? Jo, x upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0. Då ser vi till att vi har x2-termen och siffran på varsin sida, det vill säga vi flyttar över den här 4 genom att ta plus 4 plus 4, det vill säga vanlig ekvationslösning. Och vad händer då? Jo, vi har x upphöjt till 2 är lika med 4. Och när vi har kommit till det här läget, då tar vi roten ur. Så för att få bara x och inte x upphöjt till 2 så tar vi roten ur på båda sidor. Det som händer då är att x upphöjt till 2, alltså upphöjt till 2 och roten ur, de tar ut varandra så det blir bara x. Men då måste man ta både plus och minus på den där sidan. Därför att om roten ur 4 blir 2 i alla fall, så plus minus 2. Och varför blir det så då? Jo, därför att om det ska bli 4 det här, minus 2 gånger minus 2 blir också 4. Precis på samma sätt som 2 gånger 2 blir 4. Så därför blir det både plus och minus svaret. Så ibland skriver man så där. Man skulle kunna skriva x1 är lika med minus 2. X2 är lika med 2. Så löser man med kvadratrotsmetoden. Det vill säga när vi har en x2-term och vi har en siffra. Andra alternativet, det är när c är 0. Det vill säga det finns ingen sån här siffra som inte har något x. Utan vi har en x2-term och vi har en x-term. Till exempel när det ser ut så här. X upphöjt till 2 plus 6x är lika med 0. Och då ska vi använda någonting som vi har lärt oss förut. Det vill säga att vi ska bryta ut. Därför att det finns ju x i båda de här termerna. Så här kan vi ju bryta ut ett x. Så vi snor ett x från varje här. Det vi får kvar då i en parentes blir ju att x gånger x blir x upphöjt till 2. Då skulle det stå x där. Plus, eftersom vi har plus där. Och x gånger 6 blir ju 6x. Så nu har vi två saker gånger varandra. Vi har någonting framför parentesen. Gånger någonting i parentesen. Och om det här ska bli 0 nu, då måste ändra det framför parentesen vara 0 eller det som är i parentesen. För att ska någonting bli 0 och det är multiplikation, då måste en av grejerna vara 0. Alltså, ändra ska det framför vara 0. Det vill säga, x1 blir 0. Står det 0 gånger någonting vad som helst, då blir det 0. Så kan man göra den här, bryta ut x, till x1 lika med 0. X2 får vi genom att parentesen ska bli 0. Det vill säga att x plus 6, det som står i parentesen, det ska vara lika med 0. Nu är det en vanlig ekvation att lösa. Vi kan ju till och med se svaret. Men ska man lösa det som en ekvation, då måste vi ta minus 6, minus 6. X är lika med minus 6. Alltså x2 är lika med minus 6. Så då har vi fått svaren att x1 är 0 och x2 är lika med minus 6. Det vill säga, ändra ska det framför parentesen vara 0
eller så ska hela parentesen vara noll. Så det var nollproduktsmetoden. Så vi ska räkna några exempel här nu. X2 minus 16 är lika med 0. Ja, vilken av metoderna var det då? Det var den första, va? När vi hade en x2-term och vi hade en siffra. Och vad gjorde man då? Jo, man såg till att de var på olika sidor, så vi tar plus 16 på båda. Så vi har x2 lika med 16. Och i det här läget skulle man ju ta roten ur på båda. Nu gör jag inte roten ur på den där sidan, utan jag vet att det där blir x i alla fall. Så att vi får x är lika med. Och då skulle man skriva både plus och minus. Och så roten ur det som står på andra sidan. Alltså x blir plus, minus och roten ur 16 är 4. Alltså blir svaren x1 lika med och x2 lika med. Minus 4, nej minus 2. Minus 4 såklart. Ska inte ta roten ur igen. Så minus 4 och plus 4. Vi stannar till där ett tag och så tänker vi så här att ja, men okej, om det är så här del C på provet då, att man kan använda digitala verktyg, kan man lösa det här där också? Ja, vi ska kolla. Vi går in på GeoGebra och GeoGebra Classic. Och det fanns ju en metod att lösa här. För vi kunde ju ta lös när man skriver och lös ekvation. Och så skriver vi in ekvationen nu. Tar fram tangentbordet. X upphöjt till 2 minus 16 är lika med 0. Och då får vi att x är minus 4 och x är plus 4. Det står inte x1 och x2, men det står två olika x. Så det går alldeles utmärkt att göra det här i GeoGebra. Så, sen ska vi ha nästa exempel. X upphöjt till 2 minus 7x är lika med 0. Ja, det var ju sån där det var x i båda, men det fanns ingen siffra. Och då skulle vi bryta ut x. Och x gånger x blir x upphöjt till 2. X gånger 7 blir 7x är lika med 0. Och då var det så att vi skulle kolla x1. Det fick vi genom att kolla vad ska stå framför parentesen för att det ska bli 0. Ja, det är alltid 0. Och x2 får vi genom att vi kollar vad ska stå i parentesen för att det ska bli 0 på x. Jo, 7 minus 7 blir 0. Alltså x2, 7. Då kan man inte lösa, eller kan man inte se vad svaret blir här direkt. Då löser vi en ekvation. Ja, kan vi göra den i GeoGebra också? Klart. Yes. X. 82. X. Lika med 0. X lika med 0. X lika med 7. Inga problem. Lös ekvationen x parentes x plus 5. Jaha, men det här var inte någon av dem vi hade kollat på. Jo, men det är det ju. Det är ju precis som det här. Bara att de har gjort första steget här. Som den här. De har ju redan bryt ut x. Så vi kan ju säga direkt vad x1 och x2 blir. I det här fallet. Kan man bryta ut x så blir allt x1 0. Och det andra får man genom att kolla parentesen. Vad ska stå på x för att det ska bli 0 i parentesen? Ska det stå 5? Nej, då blir det 5 plus 5. Det blir ju 10. Det ska ju stå minus 5 plus 5. Så x1 är 0 och x2 är minus 5. En tredje variant som vi inte riktigt har pratat om. Nu är det två parenteser gånger varann ska bli lika med 0. Och då funkar det så att då ska ju parenteserna i sig vara 0. För det är ju någonting gånger någonting ska bli 0. Då måste ju ändra den ena vara 0 eller den andra vara 0. Det vill säga, ändra måste den första parentesen vara 0. Och är den första parentesen 0, då måste ju x vara minus 2. För minus 2 plus 2 blir 0.
Alternativt att den andra parentesen ska vara 0. Och då måste det stå 3 minus 3 är 0. X1 är minus 2, x2 är 3.